Nästa federation då, uppe här på podiet, Svensk e-legitimation. Offentlig sektor går över till Svensk e-legitimation eh, 2016. Och, eh, varför då, kan ni undra, och vad är det? Eh, svensk e-legitimation, det är inte en ny e-legitimation, utan det är, namnet på, eller det är samlingsnamnet på det vi jobbar med och där jag jobbar, jag kommer alltså då från e-legitimationsnämnden. Jag är kansliansvarig där och e-legitimationsnämnden är samordningsansvarig inom offentlig sektor för hur aktörerna inom offentlig sektor kan få tillgång till e-legitimationer. Och det är just det samlingsnamnet vi använder oss av, svensk e-legitimation. Så vår förhoppning är ju naturligtvis att alla de olika typer av e-legitimationer som finns ute och används idag, även kan användas fortsatt för offentlig sektor. Eh, varför då? Eh, inom offentlig sektor så har vi ju e-tjänster och vi använder oss av e-legitimationer i dem idag. Så vad håller vi nu på med då? Egentligen inte så mycket annat än tidigare. Vi inom offentlig sektor måste upphandla det här, tillgången till de här e-legitimationerna. Vi har inte rätt att nyttja andras... Nej, varför, varför snurrar den själv? Vi har inte rätt att nyttja andras e-legitimationer utan att upphandla dem och köpa dem helt enkelt, tillgången till dem eller nyttjandet av dem. Och det har offentlig sektor gjort i alla, ända sedan vi började med att nyttja e-legitimationer i våra e-tjänster. Eh, upphandlingsformen är dock lite annorlunda, vi behöver inte komplicera till det och gå in på hur. Eh, men som all upphandling så eh, kravställer vi, eh, vad är det vi vill ha, vad vill vi få tillgång till. Den stora skillnaden är eh, mot tidigare, det är att tidigare har de här som har e-legitimationer talat om hur mycket pris, hur mycket, hur mycket ersättning vill de ha för att de ska få användas i offentlig sektors e-tjänster. Eh, det vi gör nu, det är vi sätter kraven och eh, vi talar om hur mycket offentlig sektor är beredd att betala för det här. Det är den stora skillnaden. Och en annan då viktig aspekt i det här, det är också att eh, det finns ingen eh, bortre tid för ett avtal. Utan de som ansluter sig kan ligga kvar hur länge som helst. Vi behöver inte gå ut och göra en ny upphandling. Eh, det har också varit då, är bra ur den aspekten att kravställningen tidigare, den har alltid varit baserad på varje nytt ramavtal. Vi har bara kunnat ändra kraven vid varje gång vi har gjort en ny upphandling. Eh, nu kan vi ändra kraven eh, löpande. Eh, men det kräver ju också att alla då som är med i den här federationen är med på hur de här kraven ändras. Men det finns ändå möjlighet att följa med i teknikutvecklingen och så vidare. Vilket inte har varit möjligt tidigare för oss. Den kravställning, något kort om den kravställning som finns då i svensk e-legitimation. Den är teknikneutral. Vi kravställer alltså inte på den här e-legitimationen, hur, hur den ska vara uppbyggd och hur den ska, vilken teknik den ska vara baserad på och så vidare. Utan mer vad på, hur säker ska den vara? Hur, vilken tillit ska man ha på, till den? Och eh, sen ö, i övrigt hur det här, allting det här ska samverka. Eftersom jag är här och pratar då om den offentliga federationen. Så bygger ju allting mycket då på det som Leif och andra tidigare också pratat om. Kring tillitsnivåer och samhälle och så vidare. Och eh, när Leif tog upp det här att det kommer Moberg. ID Connect och att vi behöver kontrollera det och se och följa den utvecklingen. Då har vi alltså inom offentlig sektor möjlighet att nu följa den utvecklingen och se vad det innebär i framöver. Och hur vi ska då ändra kravställningen. Um. Här är den enkla bilden hur det ser ut. Eh, för att skapa eh, svensk e-legitimation för offentlig sektor. Offentliga aktörer är alltså alla kommuner, det är landsting och det är myndigheter. Det är rätt många olika parter här. Som då har möjlighet att gå in i svensk e-legitimation, att ansluta sig till svensk e-legitimation. Och det var någon som sa, det finns, jag tror det var skolfederationen, som sa att det finns inget krav, det finns inget reglerat. Det finns inget reglerat för de här offentliga aktörerna att gå in i svensk e-legitimation heller. Det, I alla fall inte än så länge så finns det inget krav, annat än att regeringen i budgetproppen nu har skrivit in att de kommer titta över styrningen av anslutning till svensk e-legitimation och de kommer titta på uh, hur, hur det går med anslutningen och hur, att offentlig sektor verkligen ska gå över till halvårsskiftet 2016. Och varför tjatar jag med halvårsskiftet 2016? Jo, då har inte offentlig sektor längre något uh, uh, upphandlingsteknisk möjlighet att ligga kvar i de gamla avtalen. Sen där på högra sidan står det leverantörer. Och det är alltså de som då tillhandahåller de tjänsterna som offentlig sektor vill ha. Och vad är det för tjänster? Jo, det är så enkelt som att de har utfärdat e-legitimationer till sina användare och kan eh, producera någonting till offentlig sektor så att offentlig sektor säkert kan veta att det här är rätt person. Här är den mer komplicerade bilden kring hur det ser ut, kring olika avtal som behöver slutas kors och tvärs och mellan olika aktörer. Och jag tror att det är relativt likt som både Sambi och skolfederationen har pratat om. Allt det här finns på plats. Det finns ett regelverk med alla de här kraven. Det finns de här anslutningsavtalen som då följer alla olika möjliga lagkrav, i form av den lagen vi baserar vår upphandling på. Det är inte bara LOU, utan det finns en annan lag, speciell lag, stiftad för det här. Eh, ja, personuppgiftslagar och allt personuppgiftslagen och allt annat vi behöver ta hänsyn till. Då då. Och som eh, Skol... Det är Sandby som tog upp. De kommer ansöka om att bli utfärdare av svensk e-legitimation. Vi har byggt upp den offentliga federationen som så att tanken är att andra parter, andra federationer, ska kunna ta så mycket som möjligt av det vi gör, om man vill. Men en del är just det här utfärdare av svensk e-legitimation. Att vi, om man ansöker om det, så går vi in och granskar och man kan få stämpeln att man är utfärdare av svensk e-legitimation. En kvalitetsstämpel helt enkelt. Och, eh, som kan då användas i andra federationer. Och man kan kravställa då att i, an, i andra sammanhang att man vill ha godkända utfärdare av svensk e-legitimation. Och då finns ju vårt, då får man ju titta på vårt, vår kravmassa där och se om det är det man vill, vill ha då. Men sen så, vår andra uppgift är då naturligtvis att förse offentlig sektor med möjligheten att identifiera personer i sina e-tjänster. Det som då en del andra också har tagit upp, det är det här med att skapa tillit i en federation. Och det har ju vi då märkt av rätt mycket inom offentliga, på den offentliga delen. Hur skapar vi tillit? Alltså det är väldigt många parter här som är med. I den offentliga sektorn kommer det vara väldigt många e-tjänster eller aktörer som har e-tjänster. Vi hoppas på ett antal på den andra sidan som kan identifiera personer och se till att man får en tillit i de identifieringarna. Och de här är beroende av varandra. och... Om någon fallerar så kanske man är rädd att det spiller över på en själv och så vidare. Eh, vad vi har gjort, eh, det är att eh, dels när det gäller de här leverantörerna då, då som är utfärdade av e-legitimationer och utfärdade av identitetsintyg. Vi går in och granskar dem. De, har inte, de ansöker till oss och vi ko kontrollerar att de har en kravuppfyllnad på de kraven vi har ställt. Sen i, om de uppfyller kraven så har de rätt då att an, ansluta sig till federationen. Och eh, sen har vi också då möjlighet eh, under eh, drift att gå in och göra revisioner hos dem. Under vissa förutsättningar ska vi säga just nu. Vi har skrivit in att det görs vid misstanke om inte att inte avtalet följs. Då kan vi gå in och Göra stickprov och avgränsade revisioner och så vidare. Ehm, när det gäller då offentliga aktörers e-tjänster, då har vi inte skrivit in eller sa samma massiva kravmassa mot dem. Men å andra sidan så är det bara offentliga aktörer som vi kan ansluta. Vi kan inte ansluta några privata aktörer eller några andra delar i det här. Och offentlig sektors aktörer har rätt långtgående krav på sig redan idag när det gäller tillit och säkerhet och bygga upp säkerhet i sina tjänster och så vidare. Och ett eget ansvarsområde. Är rätt ovanligt att myndigheter går, mellan, går över till någon annan myndighet och tar över deras ansvar. Men det här då har ju också, som ni vet, eh, nagelfarits på väldigt många olika sätt. Tittat på hur, hur byggs säkerheten upp då i svensk e-legitimation? Är kravställningen tillräckligt? Eh, har vi tillit till, till det här systemet? Har vi tillit till de centrala tjänsterna som, vi, som man behöver? Det var någon som nämnde anvisningstjänster, metadataregister och, och allting sånt där. Det har ju vi, det behöver vi ha i offentliga federationen och de tjänsterna har vi också uppe i drift. Men hur får vi tillit till det här? Och, eh, dels har vi själva, i e legitimationsnämnden fick ju själva ett uppdrag att göra fördjupade säkerhetsgenomgångar kring det här. Och det har vi också redovisat i en rapport som finns på vår hemsida. MSB har gjort djupgående, säker, djupgående säkerhetsanalys av alla delar som finns. Eh, och de har också då lämnat ut en rapport om ett antal olika rekommendationer kring att, hur får vi får upp eh, vad ska man säga, tilliten och eh, trasten i, i, i de här tjänsterna. Och, eh, det är sådana frågor som... Att myndigheterna behöver göra egna behovsanalyser innan anslutning. Det är sådana frågor, hur mycket ska vi logga? Det är sådana frågor som hur samhäll implementeras på ett rätt sätt. Samhällen är ju en väldigt stor standard, Eller, ja, mycket, och mycket kan gå fel om man gör det på ett felaktigt sätt. Hur, hur ska vi kunna hjälpa alla att implementera det på ett korrekt sätt? Många bra delar i de här eh, rekommendationerna då som MSB har kommit fram till. Jag kan också se, nämna då att vi jobbar då eh, utifrån e så jobbar vi eh, utifrån risk, riskbaserat eh, angreppssätt. Och tittar på vilka risker som finns i hela federationen och eh, utifrån dem tittar vi på hur, vilka åtgärder som behöver sättas in och hur behöver kravställningen ändras och så vidare. Ett kontinuerligt arbete, ett löpande kontinuerligt arbete med, som man behöver ta till sig och jobba med. Och det gör vi tillsammans med de som är med i federationen och de som är på väg in i federationen och jobbar med det. Mitt budskap är att vi det är klart för anslutning, allting finns på plats. Vi har öppnat så att säga, annonseringen som man gör när det är en upphandling. Att det finns möjlighet för utfärdare eller leverantörer då att ansöka om anslutning. Flera ansluter sig, på ena sidan. Fyra myndigheter ansluter sig. Och... Eh, och vi väntar då, och vi väntar med spänning på att få kanske vår första då, utfärdare som ansöker om att bli utfärdad av svensk e-legitimation. Eh, vi väntar ju också naturligtvis på att det finns leverantörer som ansluter eller an, eh, går in i, i och ansöker om att eh, bli leverantör då, till den offentliga federationen. Om ni vill läsa mer om det här så finns det på vår hemsida. Och, eh, ni får också naturligtvis ta kontakt med oss och så vidare och så berättar vi mera. Mm. Ja, tusen tack! Mm.